Och självklart den som äh, läser matematik 2b så läser ni mycket algebra och ekvationen är en del av algebra. Så det tredje exemplet då, eller ah, jag vet inte om det är tredje, men här är exempel. x-2 minus i parentes x-4 minus multiplicerat med x-3 plus tre, är lika med 12. E, det finns två i parentes som ni ser där kanske. Jag kommer tänker på den. Inklusive negativ då. Så ser ni att den är i parentes. Så kan man göra så här. Sk jag skriver av x och till 2, -2 minus. Sen gör jag en stor parentes. Varför det? Därför att jag har negativt tal före. Om jag har negativ jag har ingen negativ eh, innan parenteserna. Så det in det är inte så stor betydelse men för att på grund av det där negativet så jag vill att negativet stannar än så länge. Eh, de som är jätteduktiga så ni kan ah, multiplicera direkt även negativ. Men eh, för allmänhetens skull så jag lämnar negativ än så länge. Och då multiplicerar man det första termen till båda termer där inne så har vi x gånger x är x upp till 2 och sen x multiplicerar med positiv 3 är positiv 3x. Och sen den här den här x fortfarande är 4 negativ 4, förlåt multiplicerar med båda termer där också. Så får vi Negativ 4 multiplicerar med x är negativ 4x. Negativ 4 multiplicerar med positiv 3 är negativ 12. Och när ni är redo med den så förenklar ni x upp till 2, negativ där, all, alla termer här måste ändras. Så har vi negativ x, det är positiv x här, positiv x, så med negativ där så blir det negativt. Vi har negativ eh, 3x. och sen Vi har negativ här med negativ där ute, så vi har positiv 4x. Och vi har också negativ 12, då blir positiv 12, eller lika med 17. Förenkla, den här är 0. Så har vi negativ 3x och positiv 4x. Summan av den är x. Och sen vi har 12 där, jag vill inte ha den så jag flyttar den till andra sidan. Negativ 12 där, negativ 12. Så har vi eh, x är lika med... Jag ska skriva här. Jag tar bort den här. Förlåt för det. skriver så här. x och till 2. Och jag ska ta bort den här också så att det blir ekvation direkt så har vi x är lika med 17 minus 12 är 5. Som sagt, ni kan multiplicera, äh, ni kan testa hela tiden. Så om ni har där då så har ni 5 upphöjt till 2 minus i parentes så har vi 5 minus 1 och sen i parentes igen 5 plus äh, minus 4 ska det vara. ser 5 plus 3 skulle ju vara 17. Ska vi titta. 25. Jag skriver mycket här. 25. Jag hoppas att ni ser. 25. Den här, den här är 1. Så minus 1 då. Med 8. Gånger 8. Eller lika med 17. Så ser ni att den här 25 minus 8. Den här negativ 1. Gånger 8 är 8 negativ 8 så 25 minus 8 är 17. Då är det rätt värde för, för x. Och Den här finns i er bok naturligtvis.